att ha dig här. Ja, det är kul att vara här. Du Lars, du skriver ju texterna själv och musiken. Mm. Och när du gör en låt, börjar du då med texten eller med musiken? Nej, det brukar nog komma samtidigt oftast, faktiskt. Samtidigt? Ja, jag brukar ha någon strof så där, som jag går och gnolar på. Och så förlänger strofen och förlänger texterna? Ja, så brukar jag. De här, kan det vara så att en låt som du har med på en platta, kan det bli en fortsättning på den berättelsen på en annan platta? Ja, det kan det bli. Jag brukar använda, jag har ju två damer som jag sjunger om mycket. Fröken Svår och Hjärtedam. Och de har hängt med fyra skivor nu. Annars så tror jag inte att jag gör så mycket följetong direkt, nej. Så alla är nyfiken på nästa platta, vad händer med dessa damer? Ja. Det var på turné i somras. Ja. Vad tycker du är roligast? Är det att spela in, vara på turné eller att skriva låtarna? Det roligaste är väl att kunna göra allting på något sätt. Mm. Att man får göra. Det är skönt med de här lugna perioderna när man sitter och skriver. Sen är det jättekul att ut och spela för en massa folk såklart. Det är ju belöningen för att man gör en skiva på något sätt. Mm. Tror du att jag kan skriva låtar till andra? Ja, kanske. Mm. Du har ju en väldigt engagerad publik, jag har förstått. På vilket sätt då? Ja, men de lyssnar ju mycket på texterna. Mm. Och jag får mycket frågor om vad jag menar där och vad jag... det är väldigt roligt att det är gensvar. Det är därför man skriver på något sätt, för att nå någonstans. Mm. Sen har du också hållit på med radio, var det? Mm. Mm. Jag gjorde lite kåserier i P3 ett tag under våren. Hur tyckte du att jobba med radio? Det var svårt. Det är svårt att höra sig själv. Jag är inte van att prata på det där sättet. Och sen var det svårt att skriva något som inte låtar, för det är jag inte van vid. Att man skriver en 3 minuters som är något annat liksom. Mm. Men det var otroligt kul. Så du kan tänka fortsätta med radio? Ja, det skulle jag nog kunna göra. Skriva böcker då, är det någonting? Nej, jag tror jag får taskigt tålamod faktiskt. Men det skulle vara roligt att göra, men jag tror inte att jag klarar det. Det kanske blir en bok till slut av de här två damerna. Precis. Vem vet? Ja. Nu ska vi inte prata om bok, för nu är det dags för att ta plats på scenen. Yes. Tack snälla Lars. Tack så bra. Varsågod. Finns du kvar? Och när du står på toppen och tittar ner, och det är ljust vart än du ser, när du har vunnit, kom ihåg mig då. När du får springa i dina ben och jordens dragningskraft är klen, när du är i luften, kom ihåg mig då. När våren öppnar sina dörrar och du tar den långa vägen hem, när du sitter på uteserveringen där vi satt igen, kom ihåg mig då. När det blir varma sommardagar,
ut i alla vrår. Och du har testat allt som går. Och när du tröttnat, kom ihåg mig då. När det blir varma sommardagar, vilken bra intervju. Ja, live ändå, live. Vadå, du vet att det inte var playback? Då? Jo, men det ser man på trummen sen. Du vet när cymbalerna vibrerar mot sols, då är det live. Och sen när det är mitt sols, då är det playback. Men slöta, det där har du inte koll. Du ska inte hålla. Jo, ja, men jag har ju sett Söndagsöppet i flera år. Jag kan väl avgöra det. Ja, men, hallå, kan du se. Kan inte höra om det är playback eller live på det. Men, nej, det kan du inte. Nu!